Sjöström, han tyckte man ju var lite sådär, ja, jag vet inte, man tyckte man var speciell. Men han var ju så himla duktig. Han vill ju ha att han är ett tekniskt snille jämfört med övriga bybor här i. För han hade ju gjort en massa uppfinningar och flera maskiner. Ja, han betedde sig ju lite annorlunda än vad normala rävodlingar gjorde på den tiden. Han har funnits med i alla tider då. Man har hört mycket om honom. Lite spännande gubbe för oss som var lite mindre då på den tiden. Här börjas vid klockan 10 och inte klockan 7. Jag ska inte ha någon som står och gäspar vid svarven, sa han, utan jag ska ha en människa som är pigg. Jag behöver ingen jävel som gäspar. Utan här börjar vi klockan 10. Han hade ju en mängd patent på sina uppfinningar, bland annat i Amerika också. En mängd patent även i Sverige. Han gjorde nog mycket på känsla och det var rätt det han kände. Nu får du inte öppna dörren, får du inte sticka in huvudet för han har en giljotin som åker ner när man går in. Det var en riktig järnskiva som när man öppnar dörren, pang, så åkte den ner en gång man har satt in huvudet för. Då har man ju mistat huvudet, tror jag. Hjalmar Emanuel Sjöstrand föds i Linde, Örebro län, onsdagen den 27 oktober 1886. Son till kollare Skarp Erik Jansson Sjöstrand och hans hustru Kristina Erika. Föräldrarna är sjundedagsadventister, ursprungligen från Grangärdesocken, men söker sig till Linde för att komma närmare sina andliga bröder och systrar inom kyrkan. Efter några år i barndomens Linde flyttar familjen tillbaka till föräldrarnas hemtrakter i Dalarna när lille Hjalmar är 4 år. Fadern blir arrendator, först vid Björnhyttans kronopark, senare vid Ullnäsgården som tillhör Ludvigas bruk. Hjalmar, glöm inte att vi har sabbat ikväll. Nej då, mor. I den pojkens huvud finns det inte plats för någon gud. Det finns bara plats för maskiner. Föräldrarna är frälsta och djupt troende. Men Hjalmar Emanuel Sjöstrand väljer en annan väg.
Erik och Stina är hårt arbetande jordbrukare som tidigt lär sina fem barn vikten av flit och hårt arbete. Kristina kom hem på kvällen och kunde ta av sig kjorteln och ställa den, för den var stelfrusen. Hon hade skavsår på benen och det här är frost. De var mycket hårt arbetande människor. Snille-industri växer fram inom den svenska verkstadsindustrin som baserar sig på svenska uppfinningar inom elektronik och kemi. Många av de nya verkstadsindustrierna blir snabbt världsledande exportföretag. En av de mest kända är ASEA i Ludvika. Där får blott den 20-åriga Sjöstrand nu arbeta vid dåvarande nya förenade elektriska AB. Ett företag som tillverkar motorer och generatorer. Redan som barn har han lärt känna Barbos Leontina Andersson, också från Rävåla. De här två människorna, min morfar och min mormor, Hjalmar Sjöstrand och Leontina Sjöstrand, född Andersson, bodde grannar. Min morfar och mormor gick alltså tillsammans till skolan och åren gick. Hjalmar var påstridig, ville gärna slås ihop med Tina. Så småningom 1910 gifte de sig. Och samma år föddes min morbror John. Åh, vad fin han är. Åh, vad söt han är. Titta, vad fin. Jag tror att han blir den nya uppfinnaren. Precis som John Eriksson. Vi låter han sova nu, Hjalmar. Ja. Hjalmar arbetar vid denna tidpunkt fortfarande som maskinuppsättare vid nya förenade elektriska. Men 1911 måste Hjalmar sluta sin anställning i Ludvika. Det är bullrigt och dammigt på verkstäderna och Hjalmar drabbas av sjukdom. Förmodligen TBC, kan man förstå i efterhand. Man ville inte riktigt säga att det var det. För att det var ju en väldigt smittsam sjukdom. Det var nästintill lite skamligt att få den. Det är klart att det var mest fattiga som fick den. Nu var ju inte han så fattig, men i alla fall. Istället får han en tjänst som maskinist vid Björnhyttans kronopark.
På den tiden var ju bruket igång. Och det var mycket folk som jobbade där. Det var alltså 1913 bodde Leontina och Hjalmar där hos svärföräldrarna. Under åren i Björnhyttan fick det unga paret Sjöstrand 1913 sitt andra barn, dottern Gerda. Jag ser att fint porslin har åkt fram. Kom och hjälp till lite, Hjalmar. Sitt inte bara där. Men varför har du plockat fram fint porslin nu då? Men vi får ju fint besök idag, Hjalmar. Det vet du ju. Hjalmar, det fattas en sked. Ja. Och tidningen, ska den ligga framme när vi får främmande? Ta och flytta på den, Hjalmar. Ja. Allting ska man sköta själv. Jag har fullt upp nog sån här med alla de här räkningarna och breven och... Ja. Tina. Mm. Jag har en liten överraskning åt dig. Jaså? Ja, jag hade egentligen tänkt att ta det ikväll, men jag kan lika gärna avslöja överraskningen innan. Jaha, är det ett nytt patent eller? Nej, det är någonting som anbelänner oss alla. Mm-hmm. Ja, men alltså jag har ju fått ett brev här om ett nytt jobb. Nytt jobb? Ja. Jaså? Ja, men alltså jag har fått ett nytt jobb på Saxbergs gruvor i Rävåla. I Rävåla? Ja. Står det så där? Ja. De vill ha mig som mekaniker att fixa med gruvspelarna. Och även här så skriver de att de upplåter en bostad åt oss vid kasernen. Och tänk den nya skolan, Hjalmar, åt barna. Den som är så stor och fin och vit och det blir fint det åt John och Gerda. Ja, det kommer nog bli alldeles utmärkt för dem. Men framförallt, jag får ju möjligheten att öppna min verkstad som jag hade runt om. Sjöstrands mekaniska. Eller Sjöstrands mekaniska verkstad. Det är du. Och så kunde den lilla familjen slå sig ner i grannbyn Rävåla. Det gick bra för gruvan och Saxbergs gruvbolag bestod både med bostad samt en liten verkstad som Hjalmar kunde hyra. Verkstaden hade blygsamma mått, men den kom att innebära en stor förändring i Hjalmars liv. Efter att ha arbetat med att underhålla andras maskiner under så många år dras nu Hjalmar till att skapa helt egna konstruktioner. För även jobb för många av gruvorna i trakten kring Ludvika, Grängesberg och Smedjebacken. Detta vid sidan av alla hans egna konstruktioner och uppfinningar. Ja, men visst, det kan jag ordna, inga problem. Så
Jo då, skicka bara måtten så ordnar det där. Jag vill att jag ska ta en titt på det där också. Jag lägger ordnarna här så ska jag ta en titt så kontaktar jag dig sen. Ja, jag tyckte det var väldigt intressant den där lilla delen som du kom inflikande med. Ja, men den kan vi faktiskt ta. Det var en bra idé. Jo, jag kan fixa det. Det är inga problem. Lämna det bara. Ja, det ordnar jag. Ja, du också. Ja. Vid den här tidpunkten inriktade sig Hjalmar på tillverkning av mopeden Surrak. Surrak var unik på många sätt och enligt honom själv var det troligtvis den första mopeden i världen. Under de kommande åren utvecklades modellen från en enkel cykel med motor till en stilfull lättviktsmotorcykel. Åren går och familjeliv och arbete är vad som tar upp Hjalmars tid. På nyårsafton 1918 var det ett stort firande i Ludvika. Ludvika som hittills varit ett köping får nämligen vid midnatt äntligen sina stadsrättigheter och kan hädanefter kalla sig för stad. Detta kommer förstås även ha stor betydelse för de omkringliggande samhällena och småbyarna. Livet rullar på och det är ju även tillverkningen och försäljningen av motorcykeln Surrak och Hjalmars båtmotorer. Och patentbreven skickas i strid ström. Men allt är inte längre frid och fröjd. Hjalmar och Leontinas äktenskap knakade i fogarna. Varför ska vi iväg på sånt där dylikt? Jag menar, de vet att vi har tillräckligt mycket med Surrakan. Älskling! Är du färdig? Tina! Allt skulle vara något. Mormor var ju bonddotter så att det var ju liksom ett fall från ovan för hennes del. Inte så stor bonddotter, men hon hade ju inte bott i något hyreshus och så vidare. Och aldrig varit beroende av att bli försörjd, för hon hade ju levt i sin familj bara. Och min morfar, han lekte med sitt, som pojkar gör. Han uppfann och han snickrade ihop radioapparater och de hade någon radiotävling som han spelade över kasernarnas gård. För kung och fosterland.
och så vidare. Och han gjorde allt mellan himmel och jord. Men han kunde ju inte försörja sin familj. För så rolig var han inte. Åh, Hjalmar, jag har hittat ett sånt trevligt recept på lungkorv här. Det tänkte jag vi kunde bjuda på söndag på Johns konfirmation. Ska han konfirmera sig? Ja, men Hjalmar, det kommer du väl ihåg. Ja, men läs i församlingsbladet där. Det ligger på bordet som prästen Magne vill ha skrivit. Ja. Nu ska vi se. Ja. Men jag ska ju träffa Kalle, ja. Vi ska ju diskutera lite närmare angående den här nya bensintanken för Suraka. Blir Kalle igen alltså på söndag? Ja. Nej. Hjalmar, vi måste prata. Ja, jag kan inte tiga längre. Varenda krona och öre du tjänar, det går bara till nya experiment. Ja, men hur tror du att jag ska kunna uppfinna om jag inte får experimentera lite grann? Ja, men det handlar väl inte bara om det, Hjalmar. Jag har redan varit hos prästen och bett om hans medling. Skilsmässa? Är det det här du talar om, Leotina? Jag åker på måndag. Jag hämtar barn efter skolan och så åker jag till min syster i Västerås. Det får bli så där. Det går inte. Efter 15 år tillsammans. Nu kommer gästerna, Hjalmar. Nu talar vi inte mer om det här.